Välkommen till högläsning till kaffet. Jag tänkte berätta två noveller för er ur det verkliga livet. Och den första, det är en, den heter Jag kommer tillbaka. Och det är då en novell om kampen om att åter erövra sitt eget liv. Något är fel med Karin. Det har varit det en tid. Åh nej, hon vill inte följa med till svärföräldrarna. Men så tänker hon om. Och ger sig iväg i alla fall. Och det är ett beslut som får ödesdigra konsekvenser. Karin stirrade med tom blick på regnet som slog mot fönstret. Dropparna bildade små rännilar som letade sig ner förutan. Trots att det var lördag så var det Thomas i vanlig ordning inte hemma. Idag hade han lovat att rensa takrännorna hemma hos sina föräldrar. Och imorgon då skulle han hem till dottern, Thea, och hjälpa henne att installera en tvättmaskin. Naturligtvis hade Karin kunnat följa med. Både hennes svärföräldrar och Thea hade faktiskt verkat lite besvikna över att hon tänkt stanna hemma. Men varför följde jag inte med, viska hon för sig själv. Visst tyckte hon om sina svärföräldrar och hon älskade sin dotter. Och alla hade de frågat henne om inte hon också kunde komma. Det är mig det är fel på, tänkte hon högt och fick tårar i ögonen. Var det relaterat till den så kallade övergångsåldern? Eller var det något annat? Hon visste inte. Hur som helst så förstod hon att hon stötte Thomas ifrån sig. Det var ju inget hon önskade. Men samtidigt tänkte hon att han också kunde göra något för att blåsa lite liv i deras förhållande. Det var som om det bara gått ut för efter att de har firat sitt silverbröllop. Tankarna gick tillbaks till firandet för ett halvt år sedan. Det hade varit en härlig dag och en härlig fest. Våren stod i full blom och ja, en tår droppade ner på händerna som låg knäppta i hennes knän. Irriterat torkade Karin ögonen. Hon kunde inte ens själv säga vad det var som hon behövde av Thomas. Eller av sig själv. Det var som om hon levde i en bubbla som hon inte kunde ta sig ur. Hon kunde se hur andra runt omkring levde sina liv. Medan hon själv mest bara satt som en apatisk åskådare. Det är stress, hade en av hennes kollegor på kontoret sagt. När hon en lunchpaus hade öppnat sig lite. Karin hade snabbt bytt samtalsämne. Plötsligt hade hon blivit rädd för att kollegan skulle vända och vrida på hennes ord för att sedan komma fram till att problemet hade med Thomas att göra. Ännu en tår föll ner på hennes händer. Hon satt helt stilla och lät dem droppa. Sedan tittade hon återigen mot fönstret. Både regnet och blåsten hade avtagit lite. Jag borde vara med Thomas, tänkte hon. Och jag blir knäpp av att sitta här med mina förvirrade tankar.
Men plötsligt, med plötslig energi reste hon sig. Hon skulle minsann cykla över till svärföräldrarna. Och hon skulle köpa med sig något gott till kaffet. Och ja, när hon märkte hur luften höll på att gå ur henne lika fort igen, visste hon att hon måste agera snabbt på impulsen. Innan hon skulle sjunka ihop på stolen igen. Thomas skulle säkert bli glad om hon kom. Och överraskad. Karin tvingade sig själv igenom hela processen. Det var ytterkläder. Ja, vilken jacka var ju bäst i det här vädret nu då? Vad var nu handskarna? Jo, där. Mobilen. En tygkasse till inköp måste hon också komma ihåg. Liksom väskan. Allt kändes så mödosamt. Även att ta fram cykeln. Men till slut kunde hon i alla fall sitta upp och ge sig iväg. Det blåste mer än hon hade trott. Hon lutade sig fram över styret och trampade på. När hon kom fram till konditoriet var hon nästan genomvåt. Mest av allt hade hon lust att vända om, men det gjorde hon inte. Hon köpte en vinerlängd att stoppa i tygkassen i cykelkorgen. Det såg expediten som kom efter Karin och räckte henne en plastkasse. Här, det är bäst att du tar den runt papperspåsen. Det regnar ju fortfarande lite, sa den unga kvinnan vänligt. Karin log förvånat. Det var omtänksamt. Och jag som tänkte att folk mest hade nog av sitt och inte hinner tänka på andra, viska hon för sig själv när hon cyklade vidare. Nu var hon på vippen att börja gråta igen. Vad är det med henne? Ingen blir berörd till tårar över en plastkasse. Hon la på ett kol. Trampade på allt vad hon orkade. Kanske trodde hon att hon skulle kunna cykla från den labila Karin som hon hade varit på senare tid. Kanske trodde hon att hon kunde fånga den riktiga Karin igen. Om hon bara fick upp farten lite. Hon knep ihop ögonen för regnet medan hon styrde runt i en stor vattenpöl mitt på cykelstigen. I nästa ögonblick märkte hon hur hjulen slirade under henne. Det sista hon hann tänka innan hon slog huvudet i asfalten var att hennes cykelhjälm hängde på sin krok hemma i garaget. Ett ansikte svävade över Karin. Hon uppfattade att det var en kvinna och att hon sa någonting. Men Karin kunde inte få något sammanhang i orden. Och så försvann ansiktet igen. Och det enda hon såg det var vita väggar och tak. Karin hade inte en aning om vad som hade hänt. Inte heller visste hon var hon var. Hon märkte att det gjorde ont i hela kroppen och det enda hon önskade var att sova. Låt mig bara sova, tänkte hon. Sedan ska jag nog komma på vad jag är. När hon kände att hon försvann bort önskade hon att bli kvar för alltid i detta. Ingenting. Karin var ovetande om att Thomas och Thea vakade i skift vid hennes säng. Hon visste inte hur rädda de var för att hon skulle inte återvända hem igen. Hon visste inte heller att hon vält med cykeln och spräckt skallen. Eller att hon har legat i konstgjort koma i 10 dygn. Men att hon nu var på väg att återvända till livet trots allt. Ändå började Karin bli allt mer medveten om vad som hände omkring henne. De ansikten som tidigare tycks sväva över henne fick en hals och en kropp. Hon började också höra vad de sa. Idag kommer en fysioterapeut, Karin. Hon ska göra några övningar med dig så du får komma igång med dina ben igen.
Karin fann sig stilla stigande i det hela. Hon orkade inte protestera. Det tjänar nog ingenting till. Dessutom verkar ju människorna som omgav henne vilja hennes bästa. Vem är jag? Tänkte hon vid ett tillfälle. Jag heter Karin, men sen då? Hon slöt ögonen och försökte minnas. Och små glimtar från det liv hon har levt dök upp. En ung man med milda bruna ögon. Ett barn med ögon så liknande den unge mannens. Vem är det? De måste stå mig nära, för jag blir glad när jag ser dem. Hon försökte samla tankarna, men det var liksom omöjligt. Istället såg hon framför sig ett ansikte som åldrats av svår sjukdom. Hon kände igen sin mor och visste även att hon inte levde längre. Men just nu var modern ändå här vid hennes sida. Och Karin ville så gärna röra vid henne. Hon ville så gärna berätta allt det som hon inte kommit sig för att säga. Medan hennes mor ännu var i livet. Mamma. Det kändes alltså som att hon skulle mista henne igen. Karin grät. Men just nu fanns det ingen som såg hennes tårar. Thea som satt bredvid sängen hade somnat. Karin hann inte ens lägga märke till dottern innan hon själv återigen gled in i sömnens värld. De följande veckorna dök upp fler och fler glimtar från hennes liv. Den unge mannen med de vackra bruna ögonen var inte längre så ung. Hans mörka hår hade fått grå stänk, men leendet var detsamma. Barnet var inte längre ett barn utan hade vuxit upp och blivit en ung kvinna. Min man och mitt barn, tänkte Karin, och började få struktur på de stora sammanhangen i sitt liv. Hon kom ihåg midsommarfester och julaftnar som varit fyllda av glädje. Ändå låg hon här och försökte gömma sig för allt. Min man heter Thomas och han älskar mig inte längre. Tanken kom från ingenstans, men den gjorde ont. Dagen efter vaknade Karin av att hon hörde dämpade röster prata om henne. Läkarna säger att mamma medvetet eller omedvetet försöker skjuta upp det ögonblick då hon på allvar blir tvungen att återvända till livet. Det var Theas röst. Vanligtvis var den glad och bekymmerlös, men nu vibrerar den av sorg. Jag förstår inte, svarar Thomas hest, men det ligger något i det om det säger så. Men före olyckan, pappa, märkte du inte att hon verkade nere? Jo, hon märkte att det var något. Men jag tänkte väl att hon bara behövde lite tid för att bli sig själv igen. Frågar du inte henne vad det var? Nej, jag vågade inte. Thomas röst lät helt konstig, som han hade nära till gråt. Jag var rädd för att hon kanske tröttnat på mig. Och hon skulle lämna mig så småningom. Det är ju flera av våra vänner som delat på sig. Jag låtsas som ingenting och var glad när någon bad om hjälp eller annat, så jag hade något att ta tag i och fick annat att tänka på. Amen. Pappa alltså. Jag trodde ju att ni två pratade med varann. Ja, vanligtvis gör vi det, men åh herregud, jag hade ingen aning om vad som hände. Det kom liksom smygande och jag vet heller inte alls vad jag ska göra. Om det går galet med mamma. Ljudet av ett hest hulkande nådde Karins öron. Thomas grät. Han grät på grund av henne. Alla de många år de har haft tillsammans framstod nu som fullständigt tydliga för henne. Hon ville säga det. Men innan hon hittade orden hördes Thomas röst igen. Jag tror att din mamma har lidit av en depression. Jag hade bestämt mig för att prata med henne om det, men så cyklade hon omkull. Karin rörde huvudet så mycket att hon kunde se dem.
Hej, viskade hon. Två ansikten vändes mot henne. Det ansikten hon älskade mest i världen. Mamma, viskade Thea, för att sedan höja rösten. Mamma! Thea störtade upp. Sedan satte hon sig försiktigt på sängkanten och tog sin mammas hand i sin. Bakom henne hade Thomas också rest sig. Han såg märkligt hjälpsam ut. Hjälplös ut. Som om han mest hade lust att lägga benen på ryggen. Thea grät högljutt. Hon la mammas hand mot sin kind. Karin lyfte blicken mot Thomas. Hon kunde se kärlek men också tvivel i deras mörka ögon. Jag kommer tillbaks, viskade hon, för det var det enda hon kom på att säga. Ett litet leende drog över Thomas läppar. Kanske förstod han ändå vad hon ville säga med de tre små orden. Förr hade de alltid förstått varann. Thea släppte hennes hand och gick bort i fönstret och hon blickade ut över stadens takåsar. Och Thomas tog istället plats på sängkanten. Du skrämde oss så, sa han stilla. Du svävar faktiskt mellan liv och död ett tag. Jag minns faktiskt inte vad som hände, bara att jag tog cykel för att ge mig ut till dina föräldrar. Jag bestämde mig för att köpa mer fikabröd, men jag kommer inte ihåg om jag kom fram till konditoriet. Du var på väg till min mor och far. Ja, nickade hon och tilltalade, och till dig. Han vände bort ansiktet för att hon inte skulle se tårarna i hans ögon, men han var inte tillräckligt snabb. Och Thomas viskade hon, jag är så ledsen för allt. Kan du förlåta mig? Om det finns något att förlåta så gör jag såklart det, svarade han grötigt. Sedan harklade han sig. Men nu ska du bara se till att bli bra igen. Huset är så tomt utan dig. Direkt kom hon att tänka på fysioterapeuten som dagligen kommit och gjort olika övningar med henne. Inte vid något tillfälle hade Karin ens frågat hur pass illa ställt det var med henne. Jag ska bli mig själv igen, sa hon mjukt. Hon log mot henne genom tårarna. Jag älskar dig, Karin, och jag älskar dig, viskade hon. Var det verkligen så enkelt? Behövdes det några ord för att hon skulle bli bra igen? Hon visste inte. Hon visste heller inte om det verkligen måste krävas en allvarlig olycka för att de skulle komma ihåg att prata med varann. Men en sak förstod hon, att båda tagit lärdom av det som hade hänt. Strax därefter gick far och dotter, Thomas med en beskyddande arm runt Theas axlar. I dörrhålet vände de sig om och vinkade mot henne. Och Karin vinkade tillbaks, det hade hon i alla fall kraft till. Från den dagen gick det snabbt framåt med Karin. Hon blev återigen intresserad av det som skedde runt henne. Hon var även intresserad av att bli bättre och komma hem till Thomas. Hon hade varit rädd för att hon aldrig skulle kunna gå igen. Men så illa var det lyckligtvis inte. Även om cykelolyckan gett henne blödningar i hjärnan som förlamat delar av hennes kropp, så var det övergående och nu gällde det att träna upp sig igen. Det var väldigt vad du har blivit energisk, sa fysioterapeuten några dagar senare. Karin log mot henne. Sedan blev hon allvarlig, för hon kunde fortfarande märka de tunga tankarna som kom över henne av och till. Och det oroade henne. För vad skulle hon göra om det inte var den gamla glada Karin hon fick med sig hem från sjukhuset? Då anförtrodde hon sig åt en sjuksköterska och föreslog sköterskan att hon skulle skicka in en psykolog till Karin. En psykolog, sa Karin och så förfärad ut. Ja, det där är inget att se rädd ut för. Alla kan behöva psykisk stöttning. Och kanske är det så att några lyckopiller eller vad det är nu som behövs. Då kan läkaren skriva ut antidepressiv medicin. När Karin var ensam igen låg hon länge och funderade. Thea hade ju nämnt ordet depression och nu hade sjuksköterskan sagt detsamma. Och hon hade pratat om medicin men sagt på ett sätt som ändå fick Karin att känna sig normal. Du
Det var väl heller inte onormalt att bli deprimerad. Men kanske åt andra sidan ingen man räknar med att drabbas av när man hade ett bra liv. En kärleksfull familj, vänner och goda kollegor, och ändå hände det. Karin lovade sig själv att hon skulle ta emot all hjälp hon kunde få. Om hon brutit armen hade hon inte nekat att få den gipsad. En vecka senare så blev Karin utskriven. Thomas höll försiktigt armen om henne på väg ut till parkeringen. Hur gick det med min cykel, frågade hon. Den klarade sig bra. Framhjulet gick åt skogen, men det har jag fått lagat, sa han och tilltalade. Och cykelhjälmen är helt oskadd. Hon såg skamset på honom. Jag glömde, annars brukar jag... Ja, det saknar betydelse nu. Nu ska vi bara hem. Jag har saknat dig. Jag kommer att ha lite fullt upp. Jag ska gå på rehabilitering 2 gånger i veckan. Och jag har några tider inbokade hos en psykolog. Lyckligtvis så bor vi i ett land där det är möjligt att få hjälp med det man behöver, svarar han. Och jag har lyckligtvis en man som är både förstående och har överseende, sa hon. Thomas la en hand runt hennes nacke och såg henne djupt in i ögonen. Jag är som jag är och det är knappast något speciellt med mig. Men jag känner mig rik nu. Jag får behålla kvinnan jag älskar. Karin log genom tårarna. Just nu kände hon sig mycket, mycket lycklig. När Thomas startade bilen och körde, då la hon en hand på hans knä. Jag kommer tillbaks, lovade hon sig själv. Jag kommer tillbaks. Mm. Det var ett fint avslut. Så har vi en novell kvar. Och det är en novell om att våga tro även här på kärleken. Och den heter Bara ett råd, min sköna. Det var slut. Pontus ville inte ha henne längre. Och nu satt hon där i sin sorgliga tillstånd och pratade med en av byns original. En man i trasiga kängor. Men kanske hade mannen en poäng. Kanske var det han sa inte fel. Miranda gick ut genom ytterdörren utan att se sig om. Det snöade lätt och molnen på himlen tycktes ovanligt mörka. Hon hade lovat sig själv att aldrig träffa Pontus igen. Att han var ett avslutat kapitel i hennes liv, ändå var det just till hans hus som var på väg. När dörren öppnades tittade han bara på henne utan att säga någonting. Så höll han upp dörren på glänt och lät henne smita in under armen. Några minuter senare låg de tätt omslingrade på soffan. Inga ord behövdes, allt var redan sagt. Han strök henne sakta över håret och hon lät läpparna vila vid hans hals. Värmen och tryggheten fick henne att tillfälligt glömma det senaste veckans sömnlösa nätter. Du måste gå nu, sa han slutligen, och hon reste sig motvilligt upp. Hon gick in på kafé i närheten och satte sig på en pall vid bardisken. En äldre kvinna med håret uppsatt i en slarvig knut tog hennes beställning. Tankspridd tog Miranda upp en penna ur handväskan och ritade några krumelurer på en servett. Kärleksproblem ser jag, sa röst bakom henne och visste direkt vem det var. Ett av byns original gick ofta hit på eftermiddagen och han slog sig ledigt ner på pallen bredvid. Hans bruna manchesterkavaj hade hål vid bröstfickan och på fötterna hade han ett par trasiga kängor med höga skaft. Och hon nickade. Och det har du stor erfarenhet av, förstår jag, svarade hon ironiskt. Ja, mer än de flesta kan tro, svarade han. Hon fnös innan hon tog en klunk av kaffet. Tårarna var inte långt borta, men hon ville inte gråta nu. Han vill inte ha mig längre, sa hon tyst och ryckte på axlarna. Sådant är livet.
Kanske var han ändå inget att ha. Sakta såg hon upp och såg honom i ögonen. Håret växte glest på hjässan. Det var nästan omöjligt att avgöra hur gammal han var. Har du varit kär någon gång? Frågade hon överraskat själv av sin nyfikenhet. Mannen log brett. Jag blir kär varje dag. För en sådan som jag finns det ingen anledning att låta bli. Servitrisen pysslade bakom disken och försökte se upptagen ut. Men det var tydligt att hon lyssnade på samtalet. Men blir du aldrig sårad då? Det händer. Han ställde sig upp lika plötsligt som han dykt upp och gav henne en puss på kinden. Så tog han några danssteg över golvet innan han försvann på toaletten. Miranda drack upp den sista skvätten kaffe och funderade på vad hon skulle göra. Det var söndag och ingen av hennes vänner skulle orka lyssna till hennes bekymmer idag igen. Hon hade ingen lust att gå ut i det ymniga snöfallet. Men här kunde hon inte sitta och umgås med ett av bygdens original. I samma stund som hon ställde sig upp kom hon ut från toaletten. Låt mig ge dig ett råd innan du går, sa han och drog ogenerat upp byxgylfen. När det gäller kärlekssorg är jag nämligen lite av en expert. Ja, men jag måste verkligen gå nu. Men bara ett råd, min sköna. Du kommer att tacka mig efteråt. Hon slog ut med händerna och satte sig åter på pallen med korsade ben. Besvärat satt hon fram händerna i luften framför sig för att han inte skulle komma för nära. Lyssna nu noga, sa han och slickade sig i mun. Älskar du den där killen? Han betyder allt för mig. Även om vi bara varit tillsammans i några månader vet jag att han är den rätte för mig. Han drog med handen över den orakade hakan och tittade upp i taket. Har du provat med silkesunderkläder? Servitrisen bakom disken gav ifrån sig ett frustande ljud men blev genast allvarlig igen. Miranda suckade och slängde handväskan över axeln. Det här var uppenbart bara slöseri med tid. Förlåt, förlåt, det var ett skämt. Ska inte upprepas. Han la handen på hennes axel och tryckte henne lätt ner på pallen igen. Okej, så här är det. Jag vill att du går hem till den där killen och säger att du älskar honom av hela ditt blodröda hjärta. Säg att du också är rädd för att binda dig. Men att du är villig att försöka om ni gör det tillsammans. Hur vet du att han är rädd för att binda sig? Ja, men det är Pontus, eller hur? Han diggar dig skarpt, men är solklart rädd för längre förbindelser. Hans mamma lämnade familjen när han bara var 5 år. Och sådant, min vän, det sätter spår. En skugga drog över hans ansikte, men hon släppte honom inte med blicken. Hur vet du allt det där? Jag har levt i den här staden i hela mitt liv. Och är ofta ute och ser vad som händer. Jag iakttar och jag drar slutsatser. Lita på mig, jag vet vad jag talar om den i det här fallet. Med huvudet fullt av tankar hoppar hon ner från pallen och börjar gå mot utgången. Precis innan hon öppnar ytterdörren stannar hon till och såg bort mot mannen. Tack, sa hon leende. Som svar bugar han djupt med en allvarlig min. Snön vräkte ner medan hon sprang gatan upp. Inte förrän hon var framme vid hans hus igen stannade hon och hämtade andan. Hon hade glömt sina vantar på kaféet. Och händerna skakade av köld när hon ringde på dörrklockan. Ingen öppnade och hon upprepade frasen tyst gång för gång. Försiktigt kände hon med fingrarna bakom vägglyktan och tog tag i extra nyckeln. Jag skulle säkert inte ha något emot att hon bara gick in och värmde sig en stund. Bara tills han kom hem. Hon vred runt nyckeln och dörren gled upp. Snabbt tog hon av sig jackan och hängde den på en krok i hallen. Nervöst gick hon från rum till rum och drog in dofterna in innan hon la sig på soffan i vardagsrummet med en tjock filt över sig. Trots kylan i kroppen hade hon en varm känsla inom sig när hon slöt ögonen och lät sömnen föra henne bort. När hon vaknade igen vilade rummet i mörker.
Kylskåpet surrade i köket intill. Hon såg sig om för att hitta något som tydde på att han hade kommit hem, men i dunklet verkade allt vara så likt. Försiktigt tassade han genom hallen fram till sovrumsdörren och la huvudet på glänt. Hon hörde det välbekanta andetagen och ville så gärna glänta på dörren och smyga in. Kanske skulle han vilja ha henne tillbaka om han bara fick känna henne nära igen. Frestelsen var stor, men när hon hörde honom hosta och vridas under täcket backade hon tyst undan. Hon ville inte skrämma honom och ännu mindre väcka honom nu när han sov så gott. Klockan i vardagsrummet slog 2 dova slag. Hon borde gå hem och komma tillbaka och prata med honom imorgon istället. Mannen hade haft rätt i det han hade sagt. Det var klart att Pontus var rädd för att binda sig med en sådan uppväxt som han hade haft. Så tyst hon kunde drog hon på sig sina skor i hallen. Försiktigt tryckte hon ner dörrhandtaget. Men då hörde hon snabbt hur det spolade på toaletten intill henne. Snabbt smet hon in bakom jackorna som hängde under hatthyllan och höll andan. Adrenalinet pumpade i kroppen. Hade Pontus dambesök? Tänk om han hade träffat en annan kvinna. Var det därför han hade lämnat henne? Misstanken var nästan outhärdlig. Efter några minuter öppnades toaletten och hon iakttog i mörkret hur en rund, lätt figur snubblade ut framför henne. Det såg ut som en man och sättet han rörde sig på, rycket på något vis, gjorde henne genast misstänksam. Var det en tjuv borde hon ringa 112. Men hur skulle hon förklara allt för polisen i så fall? Den lilla mannen gick genom hallen och stötte till byrån. Innan Miranda hann reagera försvann han in i Pontus rum och sköt igen dörren så den stod på glänt. På vingliga ben smög hon efter och lade örat mot dörren. Och så många underliga tankar som for igenom hennes huvud att det var svårt att få rätt sida på någon av dem. Avlägset hörde hon mannen slå sig ner på den knakade sängen. Sedan kom ett stönande läte. Farsan, jag har ju sagt åt att inte komma hit på nätterna. Farsan. Pontus hade ju berättat att hans pappa hade flytt utomlands när han var liten. Ett snyftande ljud kom inifrån sovrummet. Jag saknade så mycket så behövde jag duscha. Ja, pappa, du är här nu. Madrassen gnisslade till och sedan kom en lång utandning. Jag träffade en sådan fin flicka idag, förstår du. Den finaste av dem alla. Vi talades vid en stund. Du och hon talades vid. Du berättar väl inte vem du är? Nej, för tusan, men det var som om vi förstod varann. Det blev tyst några sekunder, sedan hörde hon Pontus tveksamt fråga. Pratade hon verkligen med dig? Jajamän, och jag gav henne ett och annat råd, ska du veta. Du gav henne råd? Det kan du skriva upp. Kan du inte ge henne en chans? Hon älskar ju dig, vet du. Sådana som hon växer inte på träd. Återigen blev det tyst. Ute på vägen for en bil hastigt förbi och lyste tillfället upp hallen mot sina lyktor. Jag vet, pappa. Jag älskar henne också. Jag ska ringa henne imorgon. Miranda backade mot ytterdörren. Ännu en bil åkte förbi och ljuset dansade över hallmattan. Intill henne stod ett par trasiga kängor med höga skaft. Pontus hade sagt att han älskade henne. Hon hade hört det själv. Tyst smög hon ut ur huset och skyndade sig leende hemåt. Månen lyste upp trottoaren där hon gick. Imorgon skulle hon komma tillbaks. Hon skulle bjuda Pontus på middag. Och till hans pappa tänkte hon köpa ett par helt nya kängor med höga skaft. Den var fin. Tack för att ni lyssnade och ha det så gott.